Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Ylvania, Lysande trädets hemlighet. Och det här är den sista boken av den här serien som heter Ylvania. Och författaren för den här boken är Ylva Hellen. Och jag kommer att läsa texterna bakom den här boken. Sen kommer jag prata om den här boken. Men alltså, jag önskar att det kommer en del 6 av den här serien. Men det kommer inte komma. För att det står här bakom att det är den 5:e och avslutande delen i den här serien. Men nu ska jag läsa texten här bakom. Mitt namn är Vida. De kallar mig Vida Nyckelbäraren. Jag är bara 13 år. Något i mitt hjärta säger mig att jag har till livsuppgift att skydda Ylvania. Ondskans berg får aldrig öppnas igen. Ljuset ska segra. Låt oss aldrig glömma det. Det var hela texten här bakom. Det finns mer, men det är för långt. Det kommer ta typ 3-2 minuter. Men nu ska jag prata om den här boken. Det börjar med Alba. Hon har ju det roligt med sin pappa och sin Skalvris. De gör olika grejer och så. Sen kommer en katt som är, vad heter det, Donoromas katt, så en ögas katt. Och visar vägen till Stella. Och Stella och Alba, de ska gå ut för att leta efter Giro och Adria. Eller inte leta efter dem. Men så är det så att Stella och Alba, de pratar med varandra. Om det här att Master har utsatt en prins. För att, så att någon i Magnastik har blivit en prins. Och att Eldsrådet har splittrat sig. Så Ninja King får ta sitt ninja stället och sen så den som var representant för Magikernas rike, han fick försöka ta hand om Magikernas rike. Det går inte. För att Mäster har tagit över, vad heter det, Magikernas rike. Och ingen det var ju från förra boken, ni kanske tänker så här, men det var ju förra boken där var så här, men det har blivit så här igen med prinsen. Prinsen är bättre och starkare än, vad heter det, inte Stella, än, vad heter det, drottningen. Så då är det så att Alba, sen kommer också Giro och Adrian och de kommer. Så de måste ta reda på det här och kunna rädda vet du, Magikernas rike. Så de börjar med att de rider och går till ett ställe där ingen går sig dit frivilligt. Och det är ett slott vid Ylvania som är till en hemsökat. Jag vet, kanske det är det, kanske inte. Men så de går in dit till det här stället för att de behöver... de pratade med det lysande trädet förut. Så det står ju det lysande trädets hemlighet. Och det berättade om det här... Det berättade jättemånga grejer om att hon var prins Dokkos bror och så. Så att hon hette något och så hade prins Dokko gjort henne till träd och så mer. Men så då går de till det här stället, till det här slottet. Och de kollar igenom där ovanför. Det finns typ ingenting. Det är typ bara ett helt vanligt slott. Ni kanske väl vet hur det ser ut. Det är typ ett vanligt slott bara. Men där under vid källaren, där står det ord på, vet du, masterspråk som Adrian kan ju läsa, för han är ju tolken. Och så då är det så att Adrian, han läser, han ska försöka läsa. Det går inte så bra för att det är ju mörkt där inne.
och man ska kunna läsa om de tar till exempel grenen som Alba har från träd, från det lysande träd som hon fick. Det kommer försvinna texten, men till slut läser hon det här att prins Dokko, han var egentligen master. Och han hade planerat att öppna Ondskans berg i 1000 år typ. De hittade också en speldosa där inne. Och så Stella och Adrian, de går skilda vägar. Jag kan börja med Alba och Giro. De ska gå, vad heter det, till Vida nyckelbäraren och prata med henne. För att hon är, jag glömde att säga, Vida nyckelbäraren. Hon är svårt, inte svårt skadad, men hon är jättesjuk. Så de ska försöka prata med henne. Och sen Alba och vad heter det, Stella och Adrian, de går till magikernas rike för att kunna få information. Och det är en kille som heter Jinton. Han var ju förstenad. Några från skolan hade räddat honom. Sa han att de gjorde så att han inte var förstenad längre. Så då fick de information från Jinton för att de fick någon slags penna. Så de skrev med pennan. Så om till exempel jag tog en penna, vi ser att det här är den magiska pennan. Jag skriver hej, hur mår du? Då kommer den där pennan, om någon har en andra pennan som de är samma. Då kommer den bara flyga upp i luften och skriva hej, hur mår du? Så man kan skriva till varandra. Det var så de kommunicerade. Och Stella där, hon hade fixat den här speldosan och det var ljusängels sång som hade de hade fixat, som Stella och de hade hittat, som prins Dokko hade lyssnat på. Gud, vad händer? Nu ska jag prata mer. Så då är det så här, hur ska jag säga? Adrian ska gå till magikernas rike och kunna prata med Jintos öga mot öga. Och då ger han osynlighetspulvret som Alba hade gett honom för att kunna ge det till Jinton så att de ska kunna komma in och kunna besegra den här prinsen. Och så Stella hade fått ett brev av Frallan. Som Adrians kompis. Så då, de hade gjort så här. Det stod i den att Jinton var Masters prins. Och då de här stenarna, han sa till Adrian, stick, Jinton är Masters prins. Och då Adrian blev lite rädd och det är det. Så han gick iväg. Men Jinton hade osynlighetspulvret. Så det betyder att Master nu har osynlighetspulvret. Det här är inte bra. Så då Alba och Giro, när de är där, de kommer och pratar med Alba. Vad säger jag? Vida nyckelbäraren. Och där är det så att de hittar den här nyckeln som de kan låsa Ondskans berg om det ska öppnas. Och det är på väg att öppnas. Och Vida pratar också lite med Alba. Och Masters tecken, så det brinner någon eld som de försöker släcka elden. Det går inte, den bara kommer upp igen. Och det börjar bli Masters tecken. Så när det blir Masters tecken, då öppnar Ondskans berg. Och då Alba och Väktarstjärnan, de sticker till Ondskans berg för att det ska börja öppna sig. Stella läste om att när det är det kommer bli en dag när månen och solen lyser exakt likadant.
Och då kommer katastrofer hända. Och det blir så att månen och solen lyser exakt likadant. Och då blir det så att det blir sista fighten mellan Alba, väktarstjärnan mot Master. Jinton, han försökte öppna berget, det gick Master då. Jinton var egentligen förstenad fortfarande. Master hade på något sätt bara gått in i Jintons kropp och kunnat ta över den. Och Master, han hade försökt stoppa dem, men till slut, Ondskans berg hade öppnat, men till slut gjorde Alba, tog nyckeln och låste om berget. Och berget hade stängt. Många grejer hände där. Blixtvinge kom och de hade fightats mot Master. Alba, de hade också fightats mot svartarter. Men det fanns inga kåpor på något sätt, så demoner där. Jag vet inte varför det inte fanns det, men det fanns inte. Och Alba pratar med Vida Nyckelbäraren sen efter striden. Och Vida Nyckelbäraren säger att nu kan jag släppa taget, att det finns en annan nyckelbärare som är Alba. Så att hon är lugn och road. Vida sa också så här att hon skulle aldrig lämna Alba om hon inte hade en familj. För hon har ju det nu. Hon har ju det nu. Skalvris, väktarstjärnan, hennes pappa och sen skimmer och sen mer. Så Vida, nyckelbäraren, dog. Det var sorgligt att hon dog. Men det var hela den här boken som hette Ylvania, lysande trädets hemlighet. Och det var hela den här boken som hette, jag sa ju det, jag råkar se det nästan igen. Men den här boken är jättebra. Ja, jättespännande. Den är bara jättebra. Jag gillar de här böckerna jättemycket, den här serien. Som ni ser här bakom är det hela serien. Från 1 till 4 och här är 5. Och mina favoritkaraktärer för den här boken är hela väktarstjärnan. Så Alba, Giro, Stella och Adrian. Och sen också Vida, nyckelbäraren. Och min nästa bok är en engelsk bok. Hej då!